kanske blir en kort vlogg idag. Oj, hej. Idag ska jag tatuera mig. Jag ska dit bort igen. Kul. Ska då vara där om 10 minuter så strax här, så det kommer nog bli en kort vlogg. Inget roligt väder, det regnar när jag cyklar hit, så ja, jag filmar lite kort sen vad för tatuering som det kommer bli. Ni som har sett min TikTok har ju sett innan att jag gjorde en örn med mera. Kan jag lägga upp en bild någonstans här så ni ser den, ni som kanske inte har sett eller så. Så får jag filma resten av den som jag ska lägga under örnen sen. Färdig för en stund sedan hos tatueraren. Eftersom han satte tejp för, eller en stor jävla tejpgrej för, så kan jag inte visa mer av det 100%iga resultatet. Det kan jag inte prata om förrän imorgon. Så ni får se imorgon. Ses imorgon. Jag visar imorgon. Ja, slutresultatet från igår då. Så. Älskade far. Ganska nöjd. Kan man säga. Och som jag sa igår, tror jag sa att jag missade årtal som ska stå på höger och vänster sida under hjärtat där. Men det kommer framöver så småningom. Ska bara låta det här läka lite först, så kunde man ju fixa det så småningom.